En nöjd Matilda där i Uppsala. Vi får se om Margås följare här kommer att bli lika nöjda med det. De får höra, vad är det för frågor du har på G här? Ja, men de har faktiskt samma frågor som jag har undrat lite över. Och den första är ju, för två veckor sedan, eller en vecka sedan, så berättade ni om den här extra veckan för barnfamiljer. Ja. Hur kommer det sig? Hur kommer med det så här tätt in på valet? Ja, men det ligger mig otroligt varmt om hjärtat. Naturligtvis så ser vi att det här är någonting som många väljare kommer tycka om. Men jag har under hela mandatperioden ansvarat för föräldraförsäkringen och jag har också ansvarat för sjukförsäkringen och ser så tydligt hur så många föräldrar som befinner sig mitt i livet med barn hemma får slita för att få ihop sin vardag. Och vi har under lång tid nu i socialdemokratin jobbat på det här förslaget som innebär att varje vårdnadshavare i en familj, mamma, pappa eller partners, kommer att få 5 dagar extra på då så kallad liksom tillfällig föräldrapenningsnivå som man sen kan lägga ut under året. Du vet det här när man har utvecklingssamtal i skolan eller något särskilt som ska hända. Och jag tror att det här är en åtgärd som verkligen kommer betala sig. För att idag som sagt så har vi många föräldrar som inte får ihop pusslet. De får inte ihop sin vardag. Vi måste gå vidare med Margås andra fråga här. Men hur mycket kostar det? Det kostar ungefär 5 miljarder kommer det att kosta att genomföra. Och det är en jättebra välfärdsreform för några av dem i vårt samhälle som kanske behöver det bäst. Mitt i livet när det är som tuffast. Yes. Ska jag köra? Varsågod Margot. Den andra frågan är, skulle ni kunna tänka er en blocköverskridande regering? Det skulle vi absolut kunna tänka oss. Och Stefan Löfven som är en statsminister som är väldigt liksom pragmatisk. Redan dagen efter valet 2014 så sträckte han ut handen till samtliga de andra borgerliga partierna och ställde frågan, skulle ni vilja samarbeta? Svaret på det var nej. Men jag vet, och vi är också tydliga från socialdemokratin, att vi är beredda att göra vad som krävs för att hålla Sverigedemokraterna borta från makten. Och kommer gärna att vilja prata med andra partier som vill samarbeta med oss. Vilka då? Ja, det skulle kunna vara Centerpartiet, det skulle kunna vara Liberalerna till exempel. Bra Margot där. Vi får se om dina följare nöjer sig med de svaren här. Ja. Tack så mycket säger vi till socialminister Annika Strandhäll också. Tack.